2 augusti 2020, 12-åriga Adriana är ute på en promenad med sin hund i Norsborg söder om Stockholm. Mellan McDonalds och Källmacken i Hallunda dyker en vit Audi med flera gärningsmän upp. Från bilen öppnar de eld med en pistol och en AK-47 i en drive-by-attack. Adriana träffas i kulregnet och avlider av sina skador. S, eller Salle, och MT bär skyddsväst och är de egentliga måltavlorna. De träffas inte av några skott. Redan 2 veckor innan så har MT befunnit sig vid sin parkering 2 minuter innan, när 22 juli 2020, strax efter midnatt under natten mot onsdagen, då polisen fick ett samtal om skottlossning i Norsborg. Polisen har hittat ett skotthål i en parkerad bil. Enligt MT själv är det samma RS4 som dyker upp då och avlossar skotten. 2 dagar senare skjuts det igen på Idensväg i Norsborg. En dörr till en bostad blir bland annat träffad. Polisen har kartlagt att Ilja, högt uppsatt i Vårbynätverket, är på Källmacken 1 timme innan Adriana mördas och Salle och MT beskjuts. I chattar timmarna innan mordet skriver personer att man har goish på Ilja och att de är i stan och festar. Polisen tror att det är de Mike och hans gäng vill skjuta den här natten, men det är Salim och MT som de ser. De blir ett lika intressant mål då de känner och är nära kopplade till individer från Vårbynätverket samt att de verkar ha blivit av med vapen. Main-nätverket med Mike som ledare är täta med Västeråsnätverket. Main-nätverket har en lång och blodig konflikt med Vårbynätverket som Salle och MT från Norsborg kopplas till. Efter mordet på Adriana 12 år, där de är måltavlorna, vill Salle och MT hämnas. De tar hjälp från 2 personer från en undergruppering till gänget Shottaz, kallat FLG eller SSA, för att utföra detta. Piraten och Ace. Deras uppdrag är enligt åklagaren att lura männen till platsen så Salle och MT kan hämnas. Den 7 september 2020 så anländer målsägarna till Bräckegatan i höjd med Vällingby simhall tillsammans i en bil. När de stannat bilen på platsen dyker det upp 2 gärningsmän som kommer bakom målsäganden och öppnar eld med ett automatvapen. 32 skott avlossas totalt, men bara 1 skott träffar en av männen. Föraren av bilen träffas med 1 skott i armen. Flera fönster, bland annat i ett parkeringshus och till boendes lägenheter, träffas i samband med skottlossningen. Målsäganden är dels till fots och några i fordonet. Föraren av fordonet gasar längs med Bräckegatan men krockar vid trappan upp från Bräckegatan upp mot Kirunaplan. De 3 som satt i detta fordon springer sedan upp för aktuell trappa och över centrala Vällingby mot Solursgaraget där de anträffades av polispersonal. Övriga målsägande på platsen tros även de springa samma väg men blir upphämtade av ett fordon och lämnar Vällingby. Mordförsöket den 7 september föregås och efterföljs av flertalet mordförsök och förberedelser som aldrig fullföljs. Salle åtalas nu för anstiftan av försök till mord alternativt medhjälp till försök till mord. Han ska ha beslutat och planerat gärningen, organiserat och koordinerat brottets utförande. Han har mottagit information, fört vidare information samt lämnat direktiv och instruktioner om brottet. Han har förmått övriga gärningsmän att utföra brottet. MT åtalas för försök till mord då han avlossade de 32 skotten. Han åtalas dessutom för framkallande av fara för annan rörande 10 målsäganden samt grovt vapenbrott. Piraten och Ace åtalas för försök till mord alternativ medhjälp därtill. Piraten och Ace har lurat målsäganden till platsen där de skulle dödas. Ace och Piraten har för att säkerställa brottsplanen vid tillfället befunnit sig tillsammans med målsägandena på platsen.
där gärningsmännen bland annat skyller på dem för att ha förstört mordförsöket genom att reagera för tidigt. Angående piraten så framgår det ytterligare saker efter brottet. Informationen har tidigare inte dokumenterats då den anses känslig och potentiellt farlig. Nu har däremot utredningen tagit en sån vändning att informationen anses vital. Den delgivna uppgiften visade sig också vara en lögn, vilket gör den mindre känslig. Under ingripande i samband med skottlossningen sitter polisen med piraten. Han berättar då att han är måltavla för skjutningen. Han berättar vidare att den som skjutit mot honom är 60 från dödspatrullen, men han uppger också att detta kommer han aldrig berätta i ett förhör. På häktets säkerhetsavdelning framgår även följande. 19 februari 2022. Vid samtal mellan personal och 22-åriga piraten berättar han om att han mår dåligt över att ha förlorat så många vänner i olika skjutningar och att han själv blivit utsatt för skottlossning. Han säger att han har tillhört Shottaz och filterlösa grabbar. Samma dag sitter personal och spelar Uno med piraten när han säger till personalen: "Kan du inte låna mig en lur eller telefon?" Personalen frågar: "En lur? Vad menar du med det?" Varpå piraten säger: "Ja, förra häktet jag var i fick vi in sådana här små telefoner via rakapparater när folk skickade in till oss så vi kunde snacka med varandra. Gärna inte göra brott utan bara snacka och ha roligt." Personalen ignorerade detta ämne och fortsatte med att fråga hur piraten mår och så vidare. En liten stund senare frågar piraten: "Kan du göra mig en tjänst?" Personalen undrar vad han menar med tjänst, varpå piraten säger: "Kan du logga in på min Snapchat när du kommer hem?" Personalen skrattar och säger: "Menar du allvar?" Piraten svarar: "Ja, varför inte? Ingen kommer få reda på det ju." Personalen säger: "Nej, det kommer inte hända." Piraten svarar: "Men snälla, varför inte? När du är hemma är det ju ingen som ser vad du gör. Du kommer att få betalt för det." Personalen står fast vid sin nej och piraten får gå tillbaka till sin cell. Under februari 2022, vid isålbryt med piraten, säger han till personalen: "Kan du fixa en lur? Jag måste avaktivera Snapchat, annars får jag livstid." Piraten ställer även flera frågor angående film- och ljudupptagning, både gällande vid besök av utomstående samt om kamerorna som finns på häktets avdelningar. 28 februari 2022. Personalen genomför visitation av cell 14 på häktet Kronoberg där piraten är placerad. Under visitationen upphittas flera små lappar bakom bordet i cellen. Lapparna innehåller texter. Lapparna tas i beslag och överlämnas till polisen. Piraten ber även sin faster som är på besök under april 2022 att hälsa att han är besviken på sina vänner som inte har skickat brev till honom under tiden han har varit frihetsberövad och att de längre inte är hans bröder. Piraten berättar att det är endast rapparen Jaffa Bean eller JB som skickat brev och han är piratens bror. Piraten ber dock sin faster att hälsa till Jaffar att han ska sluta skicka brev eftersom det han skriver kan vändas mot honom. Ace har enligt polisen varit en central person i FLG. Under en tid då han bodde i Rinkeby var hans lägenhet och hans port en samlingspunkt för filterlösa grabbar. Ace har tidigare varit misstänkt för 2 mord. Han har under en period suttit anhållen för ett av dem och häktad en tid för det andra. Capone, som är medlem i dödspatrullen Storebror, blev ihjälskjuten 7 augusti 2019 samt när Poi från Shottaz blev mördad 31 december 2019, vilket anses vara en intern uppgörelse. 4 andra tillhörande Norsborg-gänget åtalas för medhjälp till försök till mord den 7 september 2020. De har alla deltagit i planeringen att döda målsägandena. För att möjliggöra brottets utförande och undvika upptäckt har de bland annat samlat in och delat uppgifter om målsägandena, ordnat med flyktbil, utförare och personer som ska lura målsägandena till platsen. De har vidare organiserat brottets utförande och transporterat skyttarna från brottsplatsen efter händelsen. Salle och 2 andra män har sedan 8 september 2020, 30 november 2020 på olika platser i Stockholm tillsammans och i samråd beslutat att döda målsägandena samt mot betalning sökt anstifta ett antal andra gärningsmän att döda målsägandena. Männen har diskuterat hur och när brottet skulle genomföras.
Salle har även 11 september 2020 på okänd plats i Stockholmsområdet tagit befattning med en pistol och en automatkarbin. Vapnet har varit särskilt ägnade att användas som hjälpmedel vid brottet. Salle tillsammans med andra har den 22 november 2020 på okänd plats i Stockholmsområdet med uppsåt att utföra eller främja brottet som betalning för mordet överlämnat i vart fall en telefon med krypterad chattfunktion. Det framkommer även i utredningen att under perioden 18 oktober till 23 november 2020 med nämnda gärningsmän kommit överens med en annan person nära måltavlorna om en brottsplan varigenom personen i fråga åtagit sig att lura målsägandena till en plats där de skulle skjutas ihjäl. Rättegången är över och vi väntar på domen i det här fallet. Samt att snart ska männen som anses ligga bakom mordet på Adriana 12 år åtalas.